I augusti 1980 riktades omvärldens blickar mot ett polskt skeppsvarv i staden Gdańsk. Där höll någonting ovanligt på att hända. Men få anade då att strejken de bevittnade var början på slutet för det kommunistiska herraväldet i Polen och i övriga Centraleuropa. Jag heter Artur Schultz och jag är historiker och författare. I den här korta videon tänkte jag berätta lite grann om en avgörande händelse i Polen som fick återverkningar i hela det forna östblocket. Den 14 augusti 1980 utbröt en strejk vid Leninvarvet i Gdańsk. Strejken ingick indirekt i en serie av fabriksstrejker, framförallt i staden Lublin i sydöstra Polen, som ägt rum tidigare under sommaren mot regimens aviserade prishöjningar och för bättre löner. Men strejken i Gdańsk handlade inte enbart om ekonomiska frågor, utan dess tyngdpunkt var av politisk karaktär. I början av augusti hade nämligen svetsaren Anna Walentynowicz avskedats på disciplinära grunder strax före sin pensionering. Hon hade varit aktiv i motståndet mot regimen sedan 1970-talet och var också en av medgrundarna till det så kallade Kustområdets fria fackförbund 1978. Det var inte tillåtet att bilda fria fackföreningar i Folkrepubliken Polen och dess medlemmar utsattes för trakasserier från säkerhetstjänsten. Bland annat tillfälliga frihetsberövanden och husgenomsökningar mitt i natten. Nästan en vecka efter hennes avskedande gick alltså varvet ut i strejk för att visa sin solidaritet med Walentynowicz och med Lech Wałęsa som också sagts upp på grund av sitt engagemang i det fria fackförbundet. Arbetarnas krav var att de båda skulle återanställas, att lönerna skulle höjas och att ett monument till minne av de arbetare som dödats i samband med protesterna i december 1970 skulle uppföras. Strejken fortsatte kommande dagar och fler arbetsplatser i Gdańsk anslöt sig. Den 18 augusti uppstod en formell strejkkommitté som skulle samordna aktionerna. Kommittén leddes av Wałęsa som snart fick flera akademiskt utbildade rådgivare vid sin sida. Regimen försökte blidka arbetarna med höjda löner, men till ingen nytta. I det läget skickades en delegation med uppgiften att förhandla med strejkledningen. Samtidigt övervägde man att skicka in kravallpolis, men det alternativet övergavs eftersom strejken spred sig till fabriker och varv på andra orter. Hundratusentals människor var nu inblandade i protesten. När regimens delegation anlände till Gdańsk och förhandlingarna inleddes den 21 augusti presenterade strejkkommittén sin kravlista, de så kallade 21 postulaten. Bland kraven fanns laglig rätt att strejka, frigivning av politiska fångar, lediga lördagar, mötesfrihet, höjda löner och sänkt pensionsålder. Men det viktigaste kravet var dock rätten att bilda fria fackföreningar. Detta var också svårast för regimen att godkänna, men situationen ute i landet och strejkkommitténs acceptans för kommunistpartiets ledande ställning gjorde att regimens delegation fick klartecken att godta kraven. Överenskommelsen mellan strejkkommitténs ledare Lech Wałęsa och regimens representant, vice premiärminister Mieczysław Jagielski, undertecknades den 31 augusti. Därmed hade polska arbetare som de första i det socialistiska östblocket rätt att bilda fackföreningar som inte styrdes av statsmakten. Det polska kommunistpartiets absoluta kontroll hade brutits och det totalitära systemet hade börjat krackelera. För det polska folket markerade avtalet i Gdańsk en moralisk och politisk seger över kommunistregimen. I september 1980 samlades företrädare ur olika strejkkommittéer i Gdańsk och bildade den fria fackföreningen Solidaritet. Solidaritets styrka låg i att den förenade tre krafter i oppositionen mot regimen: arbetare, akademiker och kyrkan. Solidaritet växte till en folklig massrörelse som till slut fick det kommunistiska systemet att rämna i slutet av 1980-talet. För mer information om Solidaritet och dess betydelse, besök Polska institutets hemsida och ta del av onlineutställningen om denna fascinerande polska folkrörelse.